Harald Folke Nilsson, eller Folke Harald som han senare kom att kalla sig växte upp i Jutahusen på Väster i Lund. Han började som helt ung teckna och det berättas att hans mor såg till att få extra mycket omslagspapper om brödet hon köpte, så att pojken skulle ha något att teckna på. Det blev flera hundra teckningar som orden sparade. Dess använde senare Folke Harald som underlag för de målningar av miljöer från 20-, 30 och 40-talets Lund som blev hans livsverk. Folke Harald utbildade sig till skyltmålare, men när han gift sig kunde hustrun hjälpa till med försörjningen och han kunde ägna mer tid åt sitt konstnärskap. Han målade på vintrarna och tog sedan sommarjobb, bland annat som gravstensförgyllare. 1980 fick Folke Harald en dröm uppfylld när han fick ställa ut på Lunds konsthall. 81 målningar, 53 teckningar visades och mer än hälften såldes. Bland annat köpte Lunds kommun in teckningar. Folke Harald led av astma och mådde dåligt av stadsluften och med pengar från försäljningen kunde konstnären och hans familj flytta till ett hus i Dalby. Folke Harald avled 1999. Året efter ordnades, efter önskemål av hustrun Helga, en minnesutställning i Stadshallen.